Varför kommer inte tomten till oss med julklappar? Som man gör till alla andra. Jag är säker på att tomten kommer. Säkert? Lovar du det? Ja, jag lovar att han kommer. Tomten, det är bara påhitt. Nu har jag ställt till igen. Ljuga för katten. Nu går jag. Findus, jag bygger en tomte. En tomtemaskin. Jag önskar att Petsons maskin ska funka. Så allt blir bra igen. Oj! Wow, wow, wow! Tomten, han är väl inte bara ett påhitt, eller hur? Petsson och Findus. Tomtemaskinen kommer på bio 25 november.